så tyst och lugnt. En sunset load i en ballong. Fan, hur dåligt kan det bli? Vad säger du, Fatima? Åh, fy fan! Jag var inte alls här nervös förra gången. Varsågod och hoppa. Okej. Kör på. Vi kör tillsammans. Jag trackar ditåt. Ja, jag trackar ditåt. Ja, okej. Go for it. Då kör vi. Ready. Set. Go. Inte stabil än. Herregud. Det är mycket trakt. Det blir inte vackrare än så här, va? Hon fick ingen fin öppning. Alltså,